Jag har en lax som tinade hemma. Lax? Ja. Det får allas uppmärksamhet. Här borta sitter tidernas bästa pojkband, Boy Machine! Alltså jag älskar er! Men det finns en person i det här rummet som älskar er ännu mer än vad jag gjorde. Det är Karo. Okej, Boy Machine. Snälla, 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 snälla. Ni skulle kunna göra det här till den bästa kvällen någonsin. Om ni kom upp här och sjöng tillsammans med Karo. Okej, nu måste ni hjälpa mig allihopa. Boy Machine! Boy Machine! Tjejer, ta på dem! Boy Machine! Boy Machine! Vi hade trevligt karaokeumgänge igår, okej? Okay? Och det är möjligt att jag sa saker då som jag kanske inte riktigt menade. Så lät det inte riktigt igår. Ja, vadå? Hur lät det igår då, tycker du? Som att du menade det, menar jag. Och vad menade jag, menar du då? Ja, du sa att när du stod på den här karaoke-scenen och sjöng så kände du dig mer levande än vad du har gjort på 18 år. Du säger inte alls det. Men det gör det inte sant. Du vet exakt hur varje dag kommer se ut i resten av ditt liv, Petra. Är inte det sjukt boring? Hej, älsklingen. Ja. Jag visst. Jag är ju hemma hos Jens, förstår du. Han är lite... Han fick ju något psykbryt igår, vet du. Och fick ju... Ja, så att... Jag åker till jobbet och sen så kommer jag direkt hem. Just det. Hej, puss. Det kan jag ju kanske säga att det är okej nu. Mange, jag har ett liv, okej? Okay? Jag har ett bra jobb, en härlig familj, ett fint hus. Skulle jag börja ställa mig och sjunga och dansa då? Det är inte rimligt, okej? Okay? Jag förstår ju att du vill det, för du har ju inget... Jag har alldeles för mycket att förlora. Så är det bara, okej? Okay? Livet är det som händer här och nu. Let's rock and fucking roll, man! Kom igen! Så jävla häftig, Mange. Tack, Carita. Tjena! Ja, det här är Carita. Hej. Carita, det här är Vanja, Jossan. Jossan är död. Och kan läsa på läpparna. Hej, jag heter Carita! Ja. Ja, hej. Ja, hur går det med lägenhetsletandet? Så där, det är liksom inte superlätt. Det är Stockholm liksom. Men jag har någon liten påse på gång eventuellt Pampas Marina. Boy Machine, activate! Activate! Jag kan inte fatta det, nu kör vi! Fan, hörni, på riktigt. Jag är så glad att alla boysen är samlade. Det här är fan vad läcker. Jag blir så jävla trött på att det bara är halvsanningar och så här småskarvningar som kommer ut ur din mun hela tiden. Exakt. Det löser sig, Peder. Det gör alltid det. Nej, vet du vad, Mange? Det gör inte det, för det funkar inte så. Enda anledningen till att du tror att det funkar så, det är att det hela tiden kommer andra människor och löser... Kan du sluta klanka på Mange? Du märker att han försöker så gott han kan. Exakt, just det. Åh, för fan. Jag har fått en bokning. Va? Varför har du inte sagt någonting? 90-talskryssning, Viking Line. Ja, och nu drar hela karusellen igång med paparazzis och fans i alla åldrar. Och det kan nog komma lite som en chock om man är ovan. Gud vad du är gullig. Är du orolig för mig? Ja. Jag diggar dig. Jag diggar dig skarpt, det vet du. Samma. Men det finns något sjukt i vår kultur kan jag tycka också, där allting ska definieras. Folk som känner att de måste äga en annan människa. Jag tror att det är väldigt viktigt att man är öppen för alla typer av nya och spännande möten som alla kan uppleva. Och som vi upplever ibland. Vad tror du vad jag menar? Jag kommer gå nu. Jag respekterar dig. Jag respekterar dig. Som människa och som kvinna.